Ska han upp till bevis? Ja. Yes. Vågar han klättra? Eller blir han kvar på marken? Välkomna till One Nordic Challenge, programmet där framstående atleter från olika fält utmanar anställda på One Nordic för att se om de ute i fältet kan försöka säkra energiförsörjningen i Sverige. Hur ofta har du gett någon en varselväst i julklapp? Ja! Vi slutar här.